förut gjorde jag en liten serie här på kanalen i mitt badrum. Då menar jag alltså att det är de både hudvård, hårvård och kroppsvård som jag har igång. Lite mer vad jag tycker om dem. Inte liksom så här emptis, bara bra dåligt, utan lite mer lite mer helt enkelt. Så jag tänkte att jag skulle fortsätta och göra det. Jag kommer ju inte kunna kanske lägga upp en sån varje månad. Allting tar ju liksom inte slut, men kanske varannan eller sådär, vi får se. Men jag tänkte att nu var det ju länge sedan. Och så då kör vi i mitt badrum med hudvårdsprodukter först och främst. Jag har plockat ihop en liten låda med det jag har igång just nu. Ja, som ni vet kanske vid det här laget så har jag haft ganska mycket problem med hyn ett tag, så jag har inte kunnat använda så mycket. Och alla produkter jag pratar om länkar jag i beskrivningen, det jag hittar såklart. Vi kör igång i alla fall. Här har vi en micellärvatten från Evelyn Cosmetic med aloe vera. Jag brukar använda den här på morgonen och då men bara för att ta bort orenheter som man samlar på över natten eller liknande. Och jag såg jag har ju alltid tänkt att bara gud vad skönt, slipper man tvätta ansikte. Men så tittar jag på Elvira, heter hon så, hudvårdsterapeuten här, och efter det har jag börjat även skölja av micellärvattnet, liksom bara få bort det. Hon sa att det är många ämnen liksom som sitter kvar på huden och jag kan irritera. Och eftersom jag har haft ganska mycket problem med huden så vill jag vara försiktig. Så det har jag börjat gjort. På med micellärvatten med en bomullstuss och sen sköljer jag faktiskt av det. Visst, då blir det ju som att tvätta ansiktet, men jag är lite försiktig nu. Ja, om den här då. Stor förpackning, kostar inte så mycket. Helt okej. Har även använt för att ta bort smink eller liknande. Det funkar bra. Torkar inte ut huden, upplever inte jag. Så det är jättemycket i alla fall. Så den är snart slut då. Det är hit. Ja, vi kan väl fortsätta på rengöringar. Då har jag två stycken. Jag varierar mellan dem. Och det är faktiskt från Normal. Så de kan jag inte länka. De finns på Normal. Då är det Craigtons. Salicylic Acid Foaming Cleanser. Och den här upplever jag att man blir lite torr av. Eller man blir lite stram. Och så jag kan inte så mycket om ingredienser och sånt där. Men jag tror jag visade de här förut och då var det någon som sa att de här är inte bra för problem i, eller känslig hy och sådär. Och det har de ju inte när jag har haft mycket problem. Men nu har det gått bra. Men jag upplever fortfarande att man blir liksom lite stram och torr av den. Men ändå så tror jag den hjälper lite mot mina orenheter. Kan jag tänka mig. Men jag tror inte jag skulle köpa igen. Men jag ska använda upp den. Det ska jag. Jag är ju lite sån att jag vill använda upp saker. Han är bortkastat. Och sen har vi den här då från samma märke, från Normal. Refreshing Pink Grapefruit. Den här, den luktar Pink Grapefruit. Det är väl lite lika med den här. Att den, att man kan känna sig lite stram. Så det blir inte heller köpa igen. Men jag ska använda upp den. Det är för den rengör ju i alla fall. Men ja, stramheten gillar jag inte. Jag har stoppat tillbaka den här då. Jag hade den kvar på lager. Det är Revolutions Melting Gel Cleanser. Och
Det är också liksom, egentligen skulle jag kunna slänga det, men det är, jag har ju den här jävla konstiga principen att man ska använda upp saker. Men ja, om det inte är åt helskotta, såklart då. Den här tycker jag, alltså den tar ju bort bra, men den lämnar en beläggning på huden. Så ja, den köpte jag också på normal, men den lär ju finnas på andra ställen eftersom det är Revolution. Men nej, inte så som jag vill ha. Jag vill inte ha en beläggning på när man sköljer av allting. En makeup remover från Nivea. Den jag hade ett samarbete, så jag fick den hemskickad. Så den använder jag nu och jag tycker den är faktiskt jättebra. Det är bara, jag tar ju den på ögonen när jag har mycket ögonsminkning. Så bara detta, eller håll med gåmustösen en stund och sen slipp bort. Det enda problemet är, den är ju oljig och jag har linser, så om jag råkar få in liksom lite olja i öga eller någonting så blir det väldigt, ja, jag ser suddigt, så det blir mycket oljigt i ögat. Det är väl lika när jag använder sån här, ja men typ balm och sånt här också. Det är om man gnuggar ögon så kommer det in lite, då ser jag suddigt. För att oljan lägger sig liksom på linsen. Så det är typ alla produkter. Men jag får vara försiktig. Den här har jag haft skit länge. Men det, alltså på sommaren och sånt där behöver inte jag skrubba läpparna så ofta. Men det är i alla fall Essence lilla skrubb. Det är sockerskrubb till läpparna med citron. Luktar typ sån här, det luktar typ sån här rengöringsmedel av citron. Ja, den rengör väl läpparna ganska, eller rengör, mjukgör, tar bort det flagiga på läpparna ganska bra faktiskt. Det enda är väl att om jag skulle vill jag skölja av det, alltså det överblivna sockret, eller vad man ska säga, själva skrubbkorna, så är det, ja men det blir nog så här konstigt, för det är nog, det blir konstigt på läpparna, jag vet inte, jag kan inte förklara det, det måste man nog nästan testa själv för att förstå vad jag menar. Men ja, jag använder den när jag behöver, och helt okej produkt. Ända är väl just det här. Så jag brukar ta bomullstuss eller papper eller nästan lättast och liksom dra bort det överblivna, så får man ju en liten beläggning kvar. Typ med återfuktande balm eller något. Så ja, jag har en till sån här från Essence i deras nya. Men den kanske jag får använda nästa år då. Vi får se. Serum då som jag har igång. Det är från The Inkelist. Då är det deras niacinamid serum. Och niacinamid har funkat för min hud, ja, innan det var kaos. Och nu börjar den funka igen. Jag varit ju rörd av allt som sagt innan. Men nu börjar jag kunna använda produkter igen. Så det är kul. Så den använder jag. Och ja, jag vet inte. Det är så svårt nu också när jag har haft så jäkla problem med huden. Så är det lite svårt att se skillnader. För jag ser ju, just nu ser jag bara att rödheten lägger sig. Jag får mindre finnar, jag får mindre klåda. Alltså alla de här bitarna som jag har haft. Jag har ju varit röd tomat och sen massa sår, klia, alltså allting. Så det enda jag kan liksom se, och det är ju att jag blir bättre. Inte om en specifik produkt kanske gör mindre finnar och sånt där, för jag har ju varit fruktansvärd. Men jag är glad att det blir bättre och att jag kan prova produkter igen. Och jag tror ju att niacinamid är även sån här liksom, det borde bra för finnar, det är bra för multiprodukter, bra för allt liksom. Och
Jag tänker jag som kanske har oren hy och haft problem med hudbarriären till exempel. Det är ju den som måste ha blivit helt jävla förstörd på något sätt. Eftersom det har varit som det har varit. Det är lika alltså på ögonlockerna. Jag har ju varit knallröd och alltså torr som att jag har haft brännskada. Så ja, det är lite svårt, men ja. Så jag kan väl inte säga precis vad jag tycker och tänker om varje produkt. Det kommer ju längre fram när min hud har blivit återställd och jag kan se lite bättre på ett annat sätt än vad jag gör nu. Men helt okej. Gillar inte förpackningen så jättemycket. Men ja, det är ju lätt att hälla ur här. Så är det ju. Men jag gillar pipett. Men det är väl en smaksak. Och något konstigt i mitt huvud som tycker jag kanske. Men den har jag igång. Såklart då. Det får den funka. Sen har jag ju två ögonprodukter. Och eftersom jag har varit typ brännskadad uppe här. Så, eller sett ut och känt som. Så har jag varit väldigt försiktig med ögonprodukter. Så när huden började återställa sig. Och den här har jag väl haft i en evighet. Det är Makeup Meccas ja, med avokado ögonkräm. Ser ut sådär. Jag har väl använt en hel del. Men alltså, ögonkräm räcker ju 100 år. Tyckte bra om. Alltså den mjukgör och sådär. Kan kännas lite plastig kanske. Men ja. Billig, fin förpackning. Och så. Lite återfuktande. Men kanske lite plastig. Den har jag igång också. Sen fick jag ju den här från Haru Wander. Och det är ju en... Vi fortsätter kameran då, så jag fick lov att ladda den lite grann. Vi var inne på Haru ögonkrämen och det med Black Rice och Bakuchol. Bakuchol, jag vet inte hur man uttalar det. Men ja, jag har väl inte använt den så jättemycket. Lite så här varannan dag och bara på kvällstid. Men man behöver väldigt lite av den. Faktiskt. Så jag kan inte säga riktigt vad den här gör. Därför jag har använt den för lite. Kanske i nästa omgång. Därför jag börjar ha den kvar. Det är 20 ml så det är en stor förpackning. Den här lilla. Från Essence. Det är en toner. Det är med BHA och papaya. Det ska också hjälpa till för porerna. Och ja, lite finare. Inte så mycket porer och sådär. Den doftar. Den doftar papaya kan jag tänka mig. Eller, och ja, det står clear skin, minimize pores och mindre oljig. Jag tycker när jag har haft på den, alltså den känns återfuktande. Gör den. Och ja, som sagt var, det är lite svårt för min hy nu då, men jag kan ha den och den känns okej. Moisturizers eller ansiktskrämen, då har jag de här två igång just nu från Nob. Jag hade ju samarbete med dem förut, så jag fick hem alla deras produkter. Och sen, ja, det var ett litet uppehåll där, så jag har inte kunnat använda så mycket. Men vi tar en i taget. Här är ju deras Forest Elixir, och det är mycket sån här mikrobiomisk hudvård. Den ska ta bort rödhet och återfukta. Och jag har den här på morgon nu. För den är lite lättare, inte så fet liksom. Så jag har den på morgon. Men det enda med den här är, det är ju liksom, som ni ser här på korken. Det är så här, typ svarta partiklar. Så när jag sen tar på mig primer och foundation så ser man de här svarta partiklarna. Liksom, jag kan få lite så här att man får ta bort det. Så
Det blir lite grusigt av den, så det gillar jag inte med den här, men annars känns den skön. Gör den. Och men just den här Forest Elixir-serien som de har, de produkterna, just för att är det här grusiga, ja men att man har typ av grus i ansiktet, nej men så känns det inte, men det blir svarta partiklar, så det gillar inte jag riktigt, eftersom jag, nej jag vet inte, men annars är det bra, förutom partiklarna. Och här är ju från Oat Wonder-serien, det är favoritserien, och även eyepatcherna som heter Cooling Care. Den här i alla fall, alltså man behöver inte mycket. Den är jätte, alltså den luktar ju lite av lite svagt av havre kan man säga. Den är jätteåterfuktande tycker jag. Känns jättehärlig, alltså huden blir jättemjuk och nej, jag gillar den verkligen. Och det är ju det är Nordic Oat Oil med omega 6 och vitamin E som återfuktar och stärker hudbarriären. Så nu efter mitt kaos så har den varit toppen. Kika in den. Ja, men i alla fall, eye patches. Då har jag den här från Pure & Care. Köpt på normal under hundringen. De här eyepatcherna är blå. Jag tycker de här inte satt lika bra som de andra jag hade. Jag kommer inte ihåg vilken färg jag hade då. Men det här är i alla fall... Jo, för kolla igen tror jag det var. De gillar jag väldigt mycket. Ja, jag tycker det är härligt att ha eyepatches på ibland. Så jag ska prova fler sådana här. Då. För det finns ju i andra färger också. Men så den har jag igång. Ansikts... Nej, jag har en till smörj här också. Jag hade ju också ett samarbete med True Organic of Sweden. Då är det en liten smörj här. Och det, man kan ha det på naglar, läppar, torra överallt. Och jag har ju varit väldigt torr och frasig i ansikte och ögonlock. Varje kväll har jag tagit och smort in mina ögonlock med den här. Och även som sista steg, ja, alldeles innan jag går och lägger mig så har jag smort på ett lager ansikte för att återhämta huden och bort med det torra. Man behöver inte mycket, den är jäkligt dryg. Och jag har, ja, ni ser, den är, jag har använt den väldigt mycket. Och i hela ansiktet. Tycker det är helt okej. Och man kan... Även, alltså, ja, torra läppar, typ, och jag har ju min lilla Lilfia. När hon har haft torra läppar så har jag duttat på lite. Och, ja, nej, väldigt bra tycker jag. På kvällen då har jag den här, då. Det är Essence nya Chili Vanilli kollektion läppmask som jag använder på kvällen då. Jag har den bredvid sängen. Tagit lite grann. Den här är väldigt... deras förra läppmask var liksom... Det var lättare att få på ett lager. Den här blir liksom lite mer när man tar på och smörjer. Då blir det lite mer oljigare eller vad man ska säga, lite lättare. Konsistens av den. Men det är med sheabutter. Luktar svagt av vanilj, lite sött. Men helt okej, tycker jag, för priset. Och så, ja, dagtid. Och sånt här, jag går och smörjer läpparna lite titt som sätt. Och just nu, jag har nog säkert något till lipbalm och sådär. Men jag försöker ta slut på den här i alla fall, lilla Carmex-burken. Så den är snart slut faktiskt. Jag börjar se botten där inne. Den är snart slut. Ja, jag tycker det är lite härligt när det blir lite så här kylande på läpparna. Faktiskt. Men jag har sett och läst att många blir torrare av just Carmex. Eller har jag fel? Ja, jag vet inte. Jag smörjer på i alla fall. Den är snart slut.
Men ja, helt okej. Det är masker. Och jag har ju inte vågat haft masker på ansiktet ganska länge. Det har mest blivit så här, vad heter det? Skitsamma. En sån här som man lägger på. Men jag har ju några masker igång. Här. De här är ju små från Peter, Thomas, Ruth, kan inte uttala. De här är nog väldigt, eller vissa av dem har ju aktiva ämnen i sig. Och jag har varit knallröd en gång, så då har jag lagt dem åt sidan ett tag. Det var ju när jag hade problem med hyn. Så, och just den här, det är ju en som är lite, den här orangea, är lite en enzymmask. Jag använde en gång. Men alltså, ja, nej, min hud klarar det inte just då. Det är kanske längre fram. Så jag kan inte säga så mycket om de här ändå, för jag har inte vågat prova dem än. Men jag kanske ska göra det nu när min hud är bättre. Så kanske jag kan prata om dem nästa gång lite mer vad jag tycker. Men det är i alla fall 5 stycken. Och det är ju en enzympeelingmask, en cucumber gelmask, en vad står det? Ja. Vad heter det? Hyaluronic acid mask och en gold mask och en rose mask, alltså en anti-aging, en vad heter det? En lyftande mask, en återfuktande, en detox mask. Så jag måste använda dem lite igen för att kunna få en bild av dem igen. Jag hade ju det förut, men inte det längre. Så vi går vidare. De här två. Också Organic of Sweden. Också ett samarbete. Jag hade min hud krånglade ju. Så jag kunde inte prova den. Men till slut så gjorde jag det. Just då var jag lite röd av den. För den är ju lite rengörande. Väldigt mycket med alger och lite sånt i. Så det är väl bra för problemhy kanske. Eller tonårshy. Och sånt där. Jag använde den bara för någon dag sedan. Och då gick det bra igen. Och det kändes bra. Så jag ska prova den lite mer. För att ha en mer rättvis bild av den. Men jag tycker inte om hur den luktar. Det blir lite så här. För den luktar ju typ av alger. Så det gillar jag inte. Men annars. Och så. Sista lilla produkten i hudvården som jag har igång är köpt på Normal från IAV. Jag kan inte uttala. Det är i alla fall deras Clear Clay Mask. Ja, för oren hy. Och den här har jag faktiskt kunnat lagt på. Kanske haft en minut och sköljt av. Men jag har haft den länge. Gillar den. Man känner sig lite fräschare i hyn. Men som sagt, jag har ju inte kunnat använda masker så mycket på senare tid. Så jag måste få lite tid igen då. Så nästa gång kanske jag har en större bild av dem igen. Men jag vet att jag tyckte om den här. Ja, det var i alla fall hudvårdsprodukterna jag har igång i mitt badrum. Och jag hoppas ni tyckte om videon, så kommer det en med kroppsvård och hårvård längre fram. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå!